Zombie Apocalypse. Viktresan 2021. King it, king it. I alla fall, de rullar för fullt där. Vi bara väger. Det är rätt snöigt mönster faktiskt. Så lång tid har de hållit på där inne alltså. Eller har inte hållit på. De är inte klara än. Jag hoppas. Hoppas. Nästa vecka. Nej. Oj, oj, oj. Här trillar vi runt så till många. Hon har 46. Nu ser du, man trillar runt. Då kör vi ett varv till, för jag vet att ni älskar det. Men ni ser smygt ut mina nyhetsuppdateringar. Nej, det får ni inte. Nej, det är inte läge. Och sen bara så råkar man då bara. Vad är det där för någonting? Ja, det är precis. Då har man bara, oh no, oh no. He gone viral for the wrong reasons. That's not good. Titta igen. Fint va? Nu visar det nummer 46,9. Are you a scale on drugs? Yeah. Herregud. Ska vi prova en gång till? Så om du visar 6,5. Eller 6,9 nu. Då är vi nöjda. Det här är lite roligt. Det är lite som mentor. 6,0, 6,4, 6,5, 6,9. Så då gäller det 6,0, 6,4 här då. Ska lägga in en sån. If you don't want to see the scale part, you can jump to second a minute, bla bla. Hon har 46,4. Okej, vi spikade att hon har 46,4 och fortsätter. Ja. Nu har jag börjat. Tjena. Viktresan 2021. Ja, ni får hänga med när jag går runt. Så klockan blev för mycket. Jag har varit iväg och träffat en vän och gjort lite allt annat. Så att spelar inte in avslutningen för nu. Ja. Det har varit en lång vecka. Det har varit mycket idioter. Orkar inte hålla på och ranta egentligen. Det är mer bara... Det är bisarrt hur liksom... Vissa av människorna förstår ju att man kör anfall är bästa försvar. Som en sorts taktik. Men de flesta är tyvärr förlorade. De flesta människorna är så pass icke-befriade. Och antingen så är alla i deras närhet lika icke-befriade. Eller så säger de ingenting. Men alltså det är skrämmande. Det är faktiskt skrämmande liksom. Faktiskt skrämmande. Men det är inte det vi ska prata om. Jag tänkte jag skulle bara få det av bröstet och sen ska jag gå igenom veckans siffror. Så veckans siffror blev, vågen visade alltså på 146,4 som ni såg.
Boom! Ner 1,7 kilo. Puff. Ja. Förra veckan sa jag var nytatuerad och det var massa sådana grejer. Och kroppen brukar lägga till sig massa vätska då. Men i alla fall, det är kul, jättekul. Som sagt, som jag sa innan, det gjorde ingenting att jag stod plus 0,5. Så länge jag vet att jag sköter min kost och jag får stoppa i mig mindre än vad jag har med, som jag vet ungefär vad jag har om dagen, så kommer den gå neråt. Så är det bra. Nu är jag äldre. Ja, det tar längre tid. Det är okej. Okay. Planen är ju att detta ska vara för evigt på det sättet som jag lever nu. Jag gör inget speciellt med en ge fan i att trycka det onödigt ut. Så totalt förlåt. Jättetrött. 15,6 kilo. Och om jag då tittar i den här så sen vi började viktresan så tar jag trä. Det är det högsta jag varit uppe i. Innan var det 14,2. 15,6. Så att det var roligt ju. Jinx, jinx. Blev jätteförkyld, tryck i huvudet, gå upp 10 kilo. Men det är så det ser ut. Nu ska jag bara sätta upp den här. Slänga upp den. Så får ni alla ha en trevlig helg. Jag ska ha en... ska jag ta ett trä en där också. Vi ska göra massa roligt imorgon. Så att, men jag berättar inte. Så är det bara. Trevlig helg på Skånsäs på stan. Ingen, hej hej.